Problemet med politik, det är att politikerna bestämmer hur allt ska vara. Det gör de även när de har fel och även ifall de råkar vara inkompetenta och även när alla andra vet bättre. Politiken handlar till sin natur om att styra och ställa över hur saker och ting ska fungera och hur människor ska bete sig. Ibland så är detta nödvändigt. Till exempel så behövs lagar för att skydda människors säkerhet och egendom. Men eh, mycket annat det skulle fungera betydligt bättre om politikerna inte lägger sig i. Alla de politiska partierna, de har sina idéer om hur vi ska leva våra liv. Och Uppnår de sedan politisk majoritet, ja då kan de stifta lagar och även upprätthålla dessa sina idéer med tvång. Politik i allmänhet och socialism i synnerhet. Den går ut på att forma människor och att forma vårt samhälle utifrån en viss idé. En idé som aldrig kan passa alla och som ofta saknar kontakt med verkligheten. Men det är ju inte så ett stabilt och framåtsträvande samhälle fungerar. Ett samhälle det är en evolutionär process utan slutmål. Alltså en ständigt pågående process utan något fixerat mål, någon, någon, någon slutstation. Så att det är inte något som kan fixeras eller låsas vid vissa mer eller mindre genomtänkta politiska idéer och projekt. Samhället är en ständig utveckling, en ständig rörelse framåt. Så Därför är det hopplöst med, med, med politiska beslut. De passar aldrig i verkligheten. Det enda man med säkerhet kan säga om, om politiska visioner, och politiska planer, och centralstyrning och överstatlighet och, och gud vet vad det är att det aldrig blir som man tänker sig. För att samhället går sina egna vägar och detta måste man anpassa sig till. Men det gör inte politikerna. Ett stabilt fungerande samhälle det bygger på erfarenhet det bygger på Best practice, det bygger på spontan utveckling och spontan ordning, det bygger på frivilligt samarbete. Det bygger på ett livskraftigt civilsamhälle. Det bygger på en fri marknad med fri konkurrens. Det bygger på att olika idéer som möts i en fri debatt och, och öppet samhälle driver utvecklingen och, och, och samhället framåt. Det bygger på mänsklig kreativitet. Och det är ju mångfalden som det bästa kan vaskas fram. Vilket är den raka motsatsen till politisk toppstyrning. För varje beslut som fattas politiskt centralt och uppifrån så förbjuds, stryps eller hindras andra människor och andra sätt när det gäller att, att göra saker och ting. Då, då hålls alternativen borta. Då får vi aldrig veta vad som var best practice och vad som fungerade bäst. Även om de här sakerna som vi aldrig får veta när politikerna styr förmodligen skulle fungera bättre än när politikerna styr. Ja, Politiken är helt enkelt en förstelnande och en hindrande kraft som, som blockerar samhällets naturliga utveckling och framåtskridande. Därför bör vi minska politikens makt och överföra denna makt till civilsamhället, till marknaden och till den enskilda individen.